Våren 2002, VSK på besök på Enavallen i Enköping för match i Superettan inför 2000 personer. Inkast i Enköping, in i ett tomt VSK-straffområde och Enköping tar ledningen med 1-0 genom Niklas Norell. Felpassning från en VSK-spelare ger en Enköpingsspelare gata på mittplan och han spelar fint ut på kanten och ett markinlägg landar på fötterna hos Enköpings Olle Kullinger. 2-0. VSK sökte en reducering och här har man hörna. Bollen kommer in efter ett taffligt målvaktsingripande och efter en nick av Thomas Jonsson så står Thomas Andersson och styr den vidare in i mål. VSK reducerar 2-1. Här avgörs dock matchen. Enköping vinner bollen på mittplan, spelar ut på sin vänsterkant och en perfekt boll till en Enköpingsspelare som löper förbi VSK-spelaren, spelar snett inåt bakåt och där dyker Enköpings Thomas Andersson upp. Matchen slutar 3.